Hur mycket vatten pumpas upp på 10 minuter? Jag vet att 140 liter pumpas på 4 minuter. Så om jag tar 140 och delar med 4 får jag hur mycket vatten som pumpas på 1 minut. Och 140 delat med 4 är 35 Så 35 liter per minut. Och Sen då så tar jag antalet liter som pumpas upp på en minut och multiplicerar med antalet minuter som var 10. Så Då blir det 350 liter. Så På 10 minuter så pumpas det upp 350 liter vatten.